Ja, men så kommer en pushande som att titta bort från den. Nej men vad? En med 2 stycken går med. En till. Nice. Den mot den. Du är bättre än han. Jättesy. Vad bra. Gör det svårare för dig. Det gör inget. Du är bättre än han. Vad brukar han vara? Mitt, va? Vart han är någonstans vet jag inte, men... Steppa, va? Steppa typ mitt eller checkers? Jag hoppar inte alls. Ja, mitt eller checkers. Vänster. Ja, skjut inte upp. Man kan Vänta, han beredd med att stoppa. Nej, jag tänkte just. Han Axel. Man kan inte ha sett mig där. Ja, han tror det är säkert upplantat safe. Eller bakom andra. Nice. Nice. That's ace.